Vilken backe har störst lutning? Och ett mått på en skidbackes lutning är förhållandet, det är alltså kvoten mellan backens höjd och åksträckan. Så Det betyder att backens höjd det är täljaren och åksträckan är nämnaren. Så då jämför vi då det här. Då. Vi kan ta den här kvoten och skriva den här. Så då är det alltså då höjden 165. Delat med 670 här 165 genom 670 och den blev då 0,246 så vi kan skriva den här då 0,246 och så tar vi för backen då och då har vi höjden 354 och åksträckan är då i kilometer. Vi ska göra den i meter här då. Det blir 1530, 354 genom 1530 och då får jag den till 0,231. 0,231. Här har vi då lutning. Och då ser ni att den, den här siffran är större än den, så bergbacken den är brantare. Så svar Bergbacken har brantast lutning.